Putins besök i Nordkorea har fått många att ifrågasätta om det verkligen var han som var på plats. Och den här teorin, att Putin använde dubbelgångare, det är inget nytt. Men hur började det här? Ja, det är faktiskt lite oklart. Men ryktena har cirkulerat ända sedan han blev president. Vissa menar att teorierna fick fart av den här listan som spridits online sedan 10-talet. Som skojar om Putin och hans sex påstådda dubbelgångare. Och sedan dess har ryktena bara spets på. De har blivit mer intensiva, låt oss säga, de senaste 5-10 åren. Därför att det har ju spekulerats väldigt mycket runt Putins hälsa också. Och det är ju de spekulationerna om hans hälsa som också har lett till att man undrar hur han kan orka med vissa saker och hur han kan vara på så många ställen och sådär. Ryktena intensifierats sedan kriget i Ukraina bröt ut. En av de mest uppmärksammade påståendena var när Kirill Bodanov, chef för Ukrainas militärunderrättelsetjänst, hävdade att Putin har minst 3 dubbelgångare som är plastikopererade för att se ut som honom. Han pekade ut kroppsspråket, längden och skillnader i örsnibbarnas utseende. Och anklagelserna har faktiskt gått så långt att Ryssland själv har svarat på dem. Talespersonen Dmitrij Peskov har flera gånger förnekat det, och Putin själv lika så. Мы слышали, что у Путина очень много двойников, которые работают вместо него, в то время как он сидит в бункере, да? Еще одно вранье. Men finns det då några bevis för det här? Någon gång gjorde de misstaget att han var på 2 ställen samtidigt. Och det kunde liksom inte fysiskt vara möjligt att han var, om det var väldigt nära i tid eller väldigt långt bort från varandra. Så någonting är ju, det är säkert så att det kanske finns någon form av stand-in för honom. Men att skicka en sån stand-in på ett statsbesök där de ska säga officiella saker, det tycker jag känns väldigt märkligt att man kan göra det. Så att, jag tror säkert att det är han själv som åker till Vietnam och Nordkorea. Men det kommer väl kanske framtiden att få reda på hur det verkligen var, om det är någon som berättar hur det var.